eller? Det är måndag morgon och idag ska jag ta tag i surdegarna på min to-do-lista. Saker som tar upp space, för jag tänker på dem men jag gör ingenting åt dem för att jag inte riktigt vet vad jag ska göra åt dem. Och de är aldrig tillräckligt prio, så att de liksom ligger kvar. Den här helgen så kommer mina föräldrar hem till mig. Och man vill ju liksom att sitt hem är tipptopp och man vill impa på sina föräldrar när de väl kommer hit. De bor ju i Falkenberg, så det är en bit för dem att åka till Stockholm. Och jag tänker att ni får följa med för att vi kanske kan ge er en spark i rumpan att ta tag i era surdegar och så här se hur jag faktiskt löser dem. För jag tänker att de inte är så svåra, det måste bara bli gjort. Och den första surdegen, den är precis här nedanför mig. Sen har vi den här tavlan som bara står här bakom i ett hörn. Som är jättefin och som egentligen ska upp här. Men det är svårt att få upp den där. Sen har vi min ljuslykta här. Och det vickar. Och den är liksom alldeles gröna här och skiner ju inte direkt. Och först tänkte jag bara att man får kanske köpa en ny. Och sen så kollar man till slappen och så bara, nej, kan man laga den här på något sätt? Jag tänker att jag borde googla. Ja, det kanske går att laga den liksom. Det vore ju så trevligt. Och sen här ser ni också liksom en lampa. Den är också en surdeg som jag behöver göra någonting åt. Ska vi ut på ärende? Maria kommer inte vägen från Paris. Ja, för då är det med Stina. Det känns effektivt att både gå promenad, dricka kaffe och prata. Ja, men shit, vad snyggare ni är. Ska göra ärenden, så vi ska köpa lampa. Men jag tänkte också att jag skulle hämta in den där vänskapsknuten, men de stängde klockan 4. Så att det blir det inte idag. Vad tror vi? Funkar det här? Kommer mamma och pappa tycka att det här är bra nog? Det är bättre att det är där än där. Men det här känns kanske lite som man kan få den i huvudet. Alltså jag tror nästan att det behöver vara, man kanske ska dölja några sina med en vit lakan eller någonting. Ja. Det där är inte så snyggt. Och jag... Nästa lösning då, vitt lakan. Nu syns de mycket mindre sådana. Ja, hur? Eller hur? Vad tror vi? Tror du något sånt? Ja. Tror du att det här funkar? Det känns inte som att den skakar. Nej, men det är väl vem som fler sätter sig i soffan liksom. Då säger ni bara. Skål! Det är onsdag och jag ska iväg på middag hemma hos min syster. Hon är först ut med att få föräldrarna på besök. Jag har fortfarande lite tid till att fixa de här surdegarna som inte är klara än. Men nu tänker jag ta tag i den här blomman. Och jag gick faktiskt in på Instagram för att fråga om den här blomman. Ser ni? Nej. Om den här blomman borde slängas. Alla är helt eniga om att den här inte borde slängas.
jag ska säga det, alltså jag tror ju verkligen på det här med hållbarhet och så. Så det var ju därför jag frågade, för jag kan inte blommor. Jag tänker på att den här är vissen. Men då sa min kompis Linda att jag borde klippa bort det som är visset istället. Inser nu också att jag inte hängt upp gardinerna. Ja, trist. Vi har den här då. Den här tänker jag ska klippas bort. Ganska direkt mycket finare ändå alltså. Det är ju lite så här höstig färg nu med rött. Så till och med där är lite så här grönt. Ja. Jag köpte den här då som jag tänkte skulle vara i den andra krukan. Men nu har jag hittat en annan kruka som passar för det. För att alltså det är så här. När jag väl har bestämt mig för att jag ska lösa några av de här diskrinerna liksom. Då vill jag att det ska vara snabbt och effektivt. Liksom lite tempo. Ibland behöver man bara se till att göra för att inte fastna för mycket i planerandet. Så, det är det jag gör nu. Och hur enkel lösning är inte det här? Kolla nu. Hur bra? Alltså, nu ser jag... Den syns lite. Alltså, jag vet inte, ibland... De gör ju det liksom ibland. Eller är den för stor? Jag ska testa att hälla på lite jord här. För då kanske det blir snyggare. Vad tror ni? Att man liksom inte ser den här orangea grejen. Är det här en easy lösning som faktiskt funkar? Eller är den bara dum i huvudet? Man vet aldrig riktigt med ens idéer. Ni ser ju, jag har ju lyckats dölja den där orangea krukan. Sen hur det ser ut här bak, ja, nej. Man ser ju bara härifrån. Så, då har vi sista punkten på listan att lämna in ljusstaken på lagning. Nu lär jag väl inte hinna få klart den tills mina föräldrar kommer idag. Men, i alla fall innan natt. Ja, i alla fall innan natt. Så att jag har äntligen fått tummen ur röven och lämna in. Åh nej, har du hönsat till? Ja. Oj, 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 vilken tur. Lite kötid där, det kan ta 1-2 månader. Okej. Okay. Ja, tur att vi lämnar in det nu med tanke på att det är en 82 månader. Vänta, så att få det klart. Ja. Det är dags shopping. Måste man också hinna med ibland. Jättesönt. Okej, så. Det är ändå väldigt bra. Mina föräldrar är lite sena, men tanken är att vi ska sitta här ute. Hallå! Jag hoppas att mamma och pappa tycker att det här blev fint. Jag tror framförallt mamma kommer kommentera min nya klänning. Hej! Hallå! Vad är det för tjej? Hej! Oj, inte var det. Fick du det? Tycker du det är klänning? Ja. Mm. Nej, men det är jättefint. Fint med den där och... Och så har du tagit den så. Ja. Perfekt. Det är godkänt. Ja, det är verkligen godkänt. Kul. Jättefint ord. Du kan få kameran där. Ja, men... Okej, jag ville få det för godkännande här. Jag har ju kämpat med att få upp tavlan. Ja. Okej, nu ska vi köra vidare. Kul att mamma godkänner. Ja, verkligen. Jag är väldigt imponerad. Det var ju lyckat. Skönt. Värt. Ta tag i de här surdegarna när det blir som resultat. Har du några surdegar som du vill ta tag i så skriv gärna i kommentarsfältet så kan vi peppa varandra. Ja, tyckte ni det här var kul? Gilla filmen, prenumerera på kanalen och så hörs vi igen nästa vecka. Hej då!